Det är några ansikten jag känner igen också. Puss på er allihopa. Och det är Johan Johanssons trio som spelar här ikväll. Extra förstärkta med en riktigt, riktigt liten man. Mycket bra. Så då kan heta Micke Westman. Just det. Ja, Westman, håll på gång. Jag ska spela en låt som är fruktansvärt bra. Sen får ni tycka vad fan ni vill. Så brukar vi lägga upp det hela. Och den låten är inte helt okänd för de som gillar svängig musik. Skrevs av anteckningsblocken, har ni med er, hoppas jag. Sugar Boy Crawford skrev den här för, ja, det var nästan, ja, den är säkert 100 år gammal låten egentligen, men han var väl den första som spelade in den. Och nu ska jag spela den och inte säga så mycket mer. Thank you.
Johansson, Johan Håkansson på trummor, Stefan Bellnäs här, let's go baby! We'll be right back.
sing it. Aku, aku, ande. Aku, aku, ande. Let me hear you say it. Aku, aku, ande. Come on. Aku, aku, ande. I said Giacomo Finale. Everybody's here now. I said, Giacomo Finale, what I say. Giacomo Finale, what I say.